Sådär ja, då är vi tillbaka igen. Och den här gången har vi med oss Josefin Rybrink. Välkommen! Tackar, tackar. Hur mår du? Nu jag mår bra. Jag har precis fått i mig lite frulle, så börjar jag vakna till här. Vad gött. Du, vi måste börja på rätt ställe såklart. Grattis till landslagsplatsen. Ja, tack så jättemycket. Otroligt stort. Ja, jo, det är ju skithäftigt såklart. Väl värt. Känner du att liksom här ska jag vara? Det är liksom inget snack. Jag ska vara med här. Alltså så har jag väl inte riktigt känt kanske. Ja, det var ju ett tag sedan jag var med nu. Men jag tänkte väl, alltså, det har alltid varit väldigt tuff konkurrens på mittbackarna. Alltså många spelar ute i toppklubbarna ute i Europa. Men sen har jag väl känt att det har gått bra här i början med Häcken och hade bra U23-matcher också. Så det har ändå känts bra den senaste tiden också för mig. Du är lite mer blygsam än Johanna Rytting Kaneryd här som det var liksom ingen snack om det när hon var med i den här Hola Marbella som är GP:s podd. Då var det Alltså. liksom, ska du med i landslaget? Och det var bara ett rakt ja. Okej, ja, jag är inte riktigt där än, men det kanske kommer med tiden. Ja, det tror jag nog. För du har ju ett otroligt facit i landslaget, har jag sett. Jag googlade upp lite här och såg här, det är tre landskamper sedan tidigare och tre vinster. Ja, men det stämmer. Så det är inget snack om att det verkar ju vara vinnande koncept att ha med dig i alla fall. Ja, jo, men så kanske det är, men det var också skönt för mig att få vara med de lägena. Det var ju träningsmatcher, så det var skönt för mig att man kunde få mycket speltid i de lägena man var med och fick visa upp sig också. Ja, men det förstår jag. Sen har vi ytterligare några spelare som var med i svenska landslaget så har vi ju, som vi sa där, Johanna Rytting Kaneryd och så har vi Jennifer Falk och så Elin Rubensson såklart. Som är med. Men sen är det lite fler va? Det är Gail Jensen, Stine Larsen är med i danska va? Ja, exakt. Och så Vi ska ju har möta vi... Danmark där. Just det. Det blir Det lite gör vi. spännande. Blir det lite tjuvdrag och sådana grejer där? Du vet ju, du har ju lärt dig stilen nu kanske så att du vet hur du ska plocka henne liksom. Ja, exakt. Jo, men det är klart. Det är en liten fördel när man har dem i laget. Om man ska Men möta det är ju dem. lite åt båda håll också. Hon vet ju om Jo, det. hon vet ju om mina styrkor och svagheter också. Så är det ju. Precis. Ja, det är härligt. Men du, hur har din första tid i klubben varit? Du kom ju här vid jul någonting va? Ja, exakt. Alltså jag blev ju klar där vid jul, men började träna med laget i mitten på januari när Just det. säsongen drog igång där. De hade lite längre uppehåll med Champions League och så. Men det har känts jättebra. Alltså Häcken är en väldigt proffsig klubb med allting runt omkring, så det är ett stort steg alltså för mig från Kristianstad. Och sen har tjejerna välkomnat mig jättebra, så jag trivs superbra här. Och sen är ju Göteborg lite hemma för mig också, så det känns extra skönt att vara här. Komma tillbaka igen. Ja, men lite så blir det. Ja, vad härligt. Men är det några, jag antar att det är spelare du känner sedan tidigare i laget och man är lite tjenis när man möter varandra och sånt också? Ja, exakt. Det är ju många som har varit med mig i landslaget och så, som man känner sedan tidigare. Så det är också lite skönt. Man är inte helt ny i laget, utan man känner igen de flesta liksom. Och du var inne på det, det är en proffsig klubb och så vidare här. Vad är liksom första intrycket ändå av BK Häcken och liksom den satsningen som har blivit, framförallt på damsidan här nu? Hur känner Nej, du men liksom? alltså som jag sa, det är verkligen en jätteproffsig miljö med hela anläggningen och att vi ska ha det lika bra som herrarna. Alltså man är väldigt tacksam för att man får vara med på den här starten som Häcken har gjort liksom. Och vi är ju tacksamma. Vi som supportrar tycker att det är skitkul att det satsas på samma sätt på både damer och herrar. Det är ju någonting som man känner en otrolig stolthet kring som supportrar. Ja, Så jo, men det är väldigt härligt. det är kul att det är både ett dam- och herrlag i en stor förening liksom. Och vi har ju haft omlag sedan tidigare såklart, men det är klart att det blir en skillnad nu när det blir på den allra högsta nivån. Och allra, allra högsta nivån till och med Champions League och så vidare här. Ja, precis. Ja. Nej, det är Men skitkul. vad var din känsla när Häcken tog kontakt och så vidare? Det var liksom ingen tvekan då antar jag, eller det är ju rätt svar såklart. Nej, men alltså jag kände väl direkt att när Häcken hörde av sig att jag kände att det här är ett bra steg för mig att ta. Jag känner mig väl lite klar liksom, med Kristianstad också, att jag kände att jag behöver en nytändning och någonting som
men utmana mig lite mer. Och ja, men när Häcken då hade hört av sig så kände jag att ja, men det här känns rätt. När jag fick höra upplägget och alltihopa, liksom, hur de, ja, men hur de satsar nu liksom, och vill bli, ja, men utmana de här topplagen ute i Europa också. Mm. Och även Roberts filosofi tycker jag passar mig väldigt bra också. Så ja, men allting kändes väldigt bra. Och sen att det såklart lockar lite extra när det är lite hemma för mig med. Ja. Det påverkar ju lite. Ja, det gör det inte svårare såklart. Nej, exakt. Jag har min pojkvän där vid distans nu också. Så det blir skönt att flytta ihop med. Ja, men det förstår jag. Vi återkommer till det faktiskt lite längre fram här. Mm. Men inte riktigt än. Okay. Men det är flera som, nu har ju du varit med, nu har ju inte du varit med på tiden innan, innan, ja, nu får du en känga här med en gång att Hisingen inte Göteborg, bara så att Hisingen, okej, okay. Hisingen, Hisingen, eller? Ja, precis, väldigt viktigt, okay. Väldigt viktigt. Det ska jag komma ihåg. Ja, det är bara att notera. Mm. Men jag vet, det är många som pratar om just skillnaden mellan den tidigare tränaren då, Maskén, och att det blev en ganska stor skillnad när Robert Dillahan kom in. Nu har ju du bara haft Robert då, men många pratar ju väldigt väl och gott om honom, att det är högt tempo och man märkte en ganska stor skillnad när han kom in. Och det är någonting som du känner av också, förstår jag då? Ja, men alltså jag tycker Robert han är väldigt tydlig med hur vi ska spela och hur vi ska göra det och sätter höga krav på oss. Och det gör ju att vi, ja, men allting blir väldigt tydligt för oss också. Och det tror jag det är skönt för hela gruppen att vi har en tydlig spelidé, vi vet vad vi ska göra och vi känner oss trygga i det. Ja. Så det känns jättebra. Men om vi går tillbaka till den senaste matchen mot Brann här, hur var känslan i den? Jag satt och tittade på den här, men det kändes ju som att jag pratade med Elin om det, just det här med lite högre press och att vi ska liksom försöka hålla boll så mycket som möjligt och återerövra bollen snabbt också. Och jag tycker att man lyckades ganska mycket med det mot Brann. Sen var det lite olyckligt med de här, ja, vad ska man säga, mer eller mindre drömmålen som de får till. Oh. Visserligen vi också, det var inget dåligt mål nej. som Dilja gjorde där. Men annars så, hur var känslan i matchen liksom? Jo, men alltså det kändes väl lite som en klassisk första säsongsmatch. Det var ju första matchen på gräs också, det var lite, kanske lite ovant. Men, ja, men som du säger, vi vill ju verkligen få in det här, vinna tillbaka bollen snabbt och ha vår höga press. Och vi vill ju vara ett lag som har mycket boll under hela matcherna och ja, man är ett ständigt hot liksom. Men det fanns mycket delar som var bra under matchen som vi kan ta med oss. Men också en del grejer som vi behöver liksom kolla på och analysera som kan bli bättre. Men sen också, vi är många nya liksom, och det, alltså alla fick spela, så det var också jättebra för laget att alla fick känna på det. Och det var ju ett tufft motstånd mot Brann, de är ju topplag i Norge liksom, så det var ändå en bra match att få i benen. Jo, men det upplevde man ju, och det jag tar med mig är nog firandet kring 2-1 målet där. Det var väldans var glad den människan var där. Jag noterade inte vad hon hette, men herregud vad det, jag har aldrig sett någon fira så mycket på en träningsmatch. Nej, alltså jag satt ju på bänken där. Jag blev lite chockad när hon bara kom springande där och firande som sitt lag. Och vi undrar nog också lite vad som hände där. Ja, jag har ingen aning alltså. Men det vet man inte. Det kan ju ha varit någon spelare Nej. Som har skadat länge och kommit tillbaka och liksom mycket känslor och sånt där. Det är väl härligt med känslor såklart. Men det var verkligen sådär som man kände att oj, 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 här blev det glatt. Ja, vi känner nog att det var lite för mycket kanske. Ja, en aning kanske. Men det är fint med känslor. Fint med känslor. Jo, så är det väl. Men ni har ju en match kvar på lägret. Det är på fredag. Och då var det mot Rosenborg. Rosenborg, ja. Just det. Just det. Exakt. Och hur är det liksom, lägger man upp det? Vad sa du, förlåt? Ja, nej, de slog ju Hammarby, såg vi här alltså, när vi, innan oss. Så de är nog ett bra tuff match. Ja, de vann väl med 6-1 tror jag till och med. Så det var en riktig överkörning. Ja, det blev så mycket. Ja, det blev nog tufft då. Men vad är liksom, man fortsätter jobba på samma sätt, eller är det något annat som man kommer vrida på och skruva på inför den matchen som ni redan nu vet? Nej, men vi kommer nog jobba säkert på liknande sätt. Det tror jag. Vi vill få in de här. Alltså, nu i början handlar det väl mest om att få in alla grunderna i både försvar och anfall. Liksom. Hur vi ska... Ja, men vi ska sätta pressen och lite sådana grejer. Så jag tror vi kommer att jobba på mycket på samma sätt som man verkligen får in det nu innan cupen-matcherna och de här viktiga matcherna kommer. Liksom. Just det. Just det. Nej, det ska bli spännande. Jag kommer sitta och titta på fördelen med att jobba hemma.
Att man kan ha lite split screen och kunna kolla på de här matcherna på dagarna också. Ja, det är perfekt. Ja, det är det verkligen. Det är det verkligen. Du, vi har en fråga som Elin Rubensson har skickat med. Och det här är någonting som hon Alltså. verkligen så, hon bara säger, jag vill verkligen veta. Och då är det, hon undrar lite vad du har för smultronställe i Göteborg. Smultronställe i Göteborg. Oj. Alltså, jag bor ju i Kungsbacka nu, så jag håller ju mest åt Kungsbackahållet egentligen, men det kanske inte räknas inte som Göteborg. Det gör det inte. Nej, det gör ju inte det. Men Göteborg. Det är väl Halland till och med, tror Ja, det tillhör ju inte ens Göteborg, så det kanske jag inte ska säga något om. Smultronställen. Oj. Jag får nog klura lite. Kan jag återkomma Mm. lite? Ja. Men Det är var det, jag någonting vet jag inte vet riktigt inte. vad hon, men jag menar, det finns ju allting från ja, men härliga ställen som man kan åka och bada på sommaren Ja. till restauranger kanske, sånt som man kanske inte riktigt tänker på och sådär. Ja, men restaurangtips, då skulle jag nog säga Nonna. Nonna. Nonna i Göteborg, ja. Det är Mm. riktigt bra, god pasta och sånt där. Så det rekommenderar jag. Ja, men det låter ju kanonbra. Och om man knyter an till det här med att åka och bada och sådana saker, det är ju det. Jag bor ju själv på Hisingen, man bor liksom på en ö, men jag bor liksom mitt Ja. i ön. Så det är helt otroligt, det är liksom ändå en halvtimme med bil var man än ska bada någonstans. Men du kanske är mer ner mot liksom Kungsbacka då och badar. Ja, exakt. Då håller jag mig där. Det är lite närmare för mig att ta mig. Då är det bara 10 minuter till havet eller någonting. Så det är Ja, lite ut mot smidigare. Onsala där eller någonting kanske. Ja, exakt. Ja, där familjen bor. Ja, det är härligt. Ja, men vi får se där med om Elin är nöjd med det svaret. Där. Annars får Ja, hon dyka kanske på inte så dig. nu. Jo, men det tror jag nog. Restaurangtips är alltid Ja. bra, vet du. Jo, men det är det. Det är viktigt. Sen finns det ju väldigt mycket härliga restauranger runt omkring Bravida, ska man ju tillägga också. Mycket grill och sånt härligt. Sultan till exempel är ju kanonbra. Inte Okej, sponsrade, ja. tyvärr. Nej, Hade gärna nej. varit sponsrad av den härliga restaurangen. Ja, men då får jag testa det någon dag. Ja, men det finns mycket gott runt saluhallen där och sånt också. Så det finns mycket på Hisingen som man kan käka också. Ja, okej. Ja, Men spännande. sen har vi en fråga från Adde. Som egentligen är många frågor här egentligen. Vi kommer nog ner till tre frågor tror jag, sammanlagt här. Först och främst så vill han välkomna dig till Häcken och gratta dig till landslagsplatsen. Det var han väldigt Tack. noga med att understryka. Men då har vi första frågan här. Din syster blev ju kvar i Skåne. Hur kommer det bli psykningar och så vidare sen när du ska möta henne framöver? Ja, men vi brukar väl snacka lite innan matcherna vi ska mötas och kanske försöka få ut lite information, men det brukar vara ganska stängt här. Ja, men kan man lita på det då? Kan man inte, alltså jag tänker att man kan läcka lite information som man vill ska läcka liksom. Jo, men det kanske man ska göra. Det har jag faktiskt inte tänkt på, men det kanske man ska göra till nästa match. Ja, men när du glider in där och säger, ja, men det verkar som att jag kommer nog starta på topp i matchen här på söndag. Forward är nog den sista positionen jag skulle säga, tror jag. Men kanske. Nej, men ja, så det är inget så riktigt, men det är med locket på liksom. Det är så här, vi snackar inte om matchen inför, utan det är bara, nu Nej, tar vi det det. lugnt, det är liksom ingenting. Vi kanske frågar mest om man ska starta och sen får man inte ut så Ja, mycket just mer det. kanske. Ja, Nej. det är nog det. Det är väl klokt kanske att hålla det på den nivån. Ja, jo, det är nog bra. Och sen kommer vi in på det som vi pratade om tidigare här. Du har ju en pojkvän som spelar i Gais. Är Gais ditt lag eller hur ligger det till där? Undrar Adde då Nej. såklart. Undrar, nej, Häcken är mitt lag, får jag säga då. Ja, det är ju gott. Ja. Viktigt, viktigt. Men är det på den nivån, börjar han snegla åt Häcken också då kanske? Att han vill komma över här och lira lite på Hisingen också kanske? Ja, jag tror han får hålla sig åt På Gais istället. fastlandet. Ja, han får hålla sig kvar där. Han kommer inte över den. Ja, det är indirekt, du hade inte velat ha med honom på det här träningslägret då? Nej, det är väl skönt att kunna vara lite ifrån varandra också kanske. Det är härligt. Och sen så kommer den sista frågan från Adde här då.
som du kanske delvis har räknat ut här som vi pratade om innan. Han Mm. undrar om du vill vara med i hans podd längre fram här. Ja, just det. Jo, men han nämnde det lite innan jag åkte på lägret där. Men ja, jag kan absolut vara med i Gärdes podd. Härligt, härligt. Den kan vi rekommendera. In och sök på YouTube. Han har en podd där han intervjuar väldigt bra intervjugäster som han har där regelbundet. Så det kan man gå in och kika på Addes podd. Men du, vi ska avrunda lite här. Jag har en undersökning. Jag har fått lite kängor att jag är lite snäll och att det glider lite fram och tillbaka här att huruvida man fördiskar eller inte. Vi har ju det här med, och jag tycker det är intressant också att ta med lite hur det är i, men det är ju din pojkvän där lite om ni skiljer er eller inte här kring uppfattningen kring det här. Men vi har ju det här med diskmaskinstabletterna som lovar att man inte ska behöva fördiska innan man sätter ner i diskmaskinen. Gör du ändå det? Eller litar du helt och hållet på makten och kraften hos diskmaskinstabletten? Ja, men jag litar på den. Jag sätter ner det direkt. Du kör ner allting. Det är liksom, det ska inte fördiskas eller någonting här. Nej, det är jag inte så noga med faktiskt. Ja, men intressant. Då kommer ju nästa fråga. Hur skulle du säga att din pojkvän gör? Oj. Jag tror han är likadan där faktiskt. Oj, se där ja. Det är nog första gången vi har ett hushåll där ni är likadana. Annars har det Det är verkligen samma. varit, det har varit lite både och. Alltså den ena fördiskar, den andra gör inte och sådär. Ja, men jag tror vi är lika. Vi brukar dela upp det lite, så vi står aldrig och diskar tillsammans. Men jag är nästan helt säker i alla fall på att han är samma. Ja, men det är intressant. Men då noterar vi här att du är inte för fördiskning. Utan det är bara att lita på diskmaskinen och tabletten där. Jajamän. Perfekt, perfekt. Du, vi ska runda av som sagt. Ni har lite möte här nu runt vid 10-tiden förstod jag det som, eller? Ja, precis. Vi har väl lite möte där vi kanske går igenom lite matchen och lite träningen vi ska ha. Alltså tränar vi, och så har vi lite gym i eftermiddag och sånt också. Just det, just det. Ja, men då får du gå ut i värmen nere i Marbella och ha en fortsatt härlig dag. Ja, men tack så mycket. Detsamma till dig. Tack, tack. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej.